som rörde produktion. Titta vad jag hittar i Piteås ficka. En handikappshiss. Jäklar, den funkar. Den är i drift. Nu är vi igång. En Sibes. Inspekta och årskontrollen har varsin lapp. Osäker på vilken som gäller. Hissen i drift. Trots att gymnasiet här, som det verkar vara, ska är stängd, som låstängt. Ta lite närmare titt här. Den här är senast inspekterad av inspekta. Uppställd på en herrgård i gymnasiet, som ännu är en okänd plats. Så en demonstration utan att åka med den. En liten bit bara. Well, det var hissande. That's it.